Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got beats to kill. Fuck you. Vadå, är vi på hitsingen? Det finns mycket att se, men man får ducka lite, man får titta snabbt. Så. Man får titta snabbt. Där borta ligger Emma Branting till exempel. Så anmäl dig till Göteborgskursen idag. Kolla nu på kepsen. Det har inte jag sett förra gången. När han sköt och skjuter kepan av honom. Vadå, är vi på hitsingen? Det finns mycket att se, men man får ducka lite, man får titta snabbt. Så. Kolla där borta ligger Emma Branting till exempel. Så anmäl dig till Göteborgskursen idag. Jag har inte sett det innan. Men... Där borta ligger Emma Branting till exempel. Kolla med luggen och allting. Där borta ligger Emma Branting till exempel. Så anmäl. Han får ju en helt annan jävla frisyr. Där snabbt. Så. Där borta ligger Emma Branting till exempel. Så anmäl dig till Göteborgskursen idag. Nej, men sänk mig. Engstrand är det som spelar upp där om ni undrar vad som händer. Tycker ni, nej, köp inte Daisy. Det är ju, nej. Alltså du är den största jävla fittan jag någonsin träffat. Dra åt helvete. Ja, hejdå. Stay golden. Är du också stor? Nej, men alltså Engstrand! Men Engstrand, ditt jävla rövhål. Det var svinhögt. Jaha, oj. Ja, nu sköt jag ner mig här i ännu en gång i dina jävla... Ändå, men alltså, jag har inget ljud på heller. Vart tog den vägen? En har Magnum typ. Dog alla? Han är död på den. Ringen. Vänta, det måste ju vara en till här någonstans. Men hur många landade inte? Och jag dödade... Du mig i ryggen. Ja, men du sprang ju med... Ja, men Jennifer! Men... Jag dödade två till här nu. Nej, han dog inte. Men varför dör han inte? Jag dödade fyra pers nu. Fan vad mycket dräggel. Va? Men vad i helvete? Vilket jävla kanonspel. Men jävla kukhuvud. Ja, det är den jävla Lars-fittan. Jag hatar Lars. Ja. Jag ska döpa mitt barn till Lars och lägga ut han i skogen. Så jävla... Det var nog det värsta jag har hört. Ja. Ja, den är brutal ändå. Jag hatar Lars. Grab your gear and let's go. Köpte ni nu? Nej. Nej, jag får. Nej, jag sket i det nu. Ja, det är 1-4 så att jag... 19-10. Smog i midden. Jag har inte mid. Nej, det är midden. Akta, connector. Ser vi också. De är fan connector! Ah, sitter ju plantar här bredvid mig. Botten är helt jävla vild. Vad i helvete är det som pågår? Klara, är ni djungel? Är det djungel? Nej, men han... Botten sprang, han satt på asa, inte planta mellan mig och Jenny. Ja, han var helt jävla vild. Vilka jävla ninjaplanter. Herregud. Vem är det som skjuter mig? Det står ju någon här och skjuter. Hallå? Du kan men vad gör... Åh, jävlar! Kolla ut! Nej, men ni måste kolla streamen nu. Jag gjorde världens jävla vildaste kycklingdans i spelet här nu. Nu är det full fikus. Läskig musik. Jävlar.
Jonna. Nej. Jag har något här nu. Åh jävlar vad vill jag är. Nej, det här är helt sjukt. Jag kan väl inte kontrollera mig själv. Jag bara kör. Jag bara kör. Det finns ingen hejd. Det finns ingen hejd på det jävla. Jag har inte dött än. Jag är helt jävla vild. Ja, jag bara kör. Nej, det här är fan. Det var helt jävla vild. Det här kan bli helt jävla vild. Jag fann tre såna här vaniljer. Jaha! Titta här vilken jävla shit. Titta vilken jävla shit show det blev här nu. Nu ser inte ni det. Vad är det här? Har ni sett? Men nu är det så här att den som bakar. Titta, jag har ju på hela maggen. Åh nej! Det blir bara mer och mer. Åh nej, mina byxor! Och nej, golvet! Bearnaisesåsen var det. Man måste ha lite ordning i sina hyllor. Ut från coachen.